Här är vi över på lösningar på linjen om bruka. Vad det är en. På uppgave A så stod det att x delt på 4 plus 2 ska vara lik 3. Och när vi har ligningen med bruka så ganger vi med fällesnämnden. All led ska ganges med fällesnämnden, alltså allt ska ganges med 4 här. Då får vi x delt på 4 gånger 4 plus 2 gånger 4 är lik 3 gånger 4. Här. Regner ut det. X delt på 4 gånger 4, det blir bara x. Plus 2 gånger 4 blir 8. Och 3 gånger 4 blir 12. Då har vi fått x'en på vänstra sidan. Men så står det plus 8 där och det må bort. Då tar vi minus 8 på bägge sidan. X plus 8 minus 8, det blir bara x. 12 minus 8 blir 4. Så lösningen är att x är lik 4. Pröva. Vs. Hs. X delt på 4 plus 2. Och 3. Så här ser jag trenger vi ikke regne med på 4 delt på 4 plus 2 blir jo 1 plus 2. Og det blir jo vanligvis 3. Så da høyre side eller venstre side, det gjør seg lik hos. Svaret er riktig. Så svaret på den er at x er lik 4. Så oppgave B. Der stod det 4 pluss 6 er lik x delt på 2 pluss 6. Og her må vi også gange med brøken, altså nevneren i brøken, som er 2. Alt sammen må ganges med 2. 4 ganger 2 pluss 6 ganger 2 er lik x delt på 2 ganger 2. Plus 6 gange 2. 4 gange 2 blir 8. X gange 2 blir 2x. X delt på 2 gange 2 blir bare x. 6 gange 2 blir 12. Så ser vi på hvilken side. Nå plager jeg igjen med at vi får gjenskinn. Ja, kanskje litt bedre sånn. Da ser du at det står 8 pluss 2x er like x pluss 12. Og den siden vi har mest x'er på, det er jo venstre siden. Så da må vi få bort de x'ene som er på høyre siden. Og da må vi ta minus x på begge sider. Så vi får 8. 2x minus x blir bare x. Og den x'en forsvinner. Pluss 12 er det samme som 12. Og da må 8 bort fra venstre siden, og da må vi ta minus 8 på begge sider. 8 minus 8 blir ingenting, pluss x er det samme som x. 12 minus 8 blir 4, så løsningen blir her, også x er lik 4. Prøve. Vs og s. Her pluss x. X delt på 2 pluss 6. Da får vi at det blir 4 pluss 4, som blir 8. Så får vi 4 delt på 2 pluss 6, som blir 2 pluss 6, som også blir 8. Så Vs er lik Hs. Løsningen er riktig. Også her. Så er vi på oppgave C. Der stod det at 3x minus 5 skal være lik x delt på 2. Vi ganger alt med 2. T
3x gånger 2 minus 5 gånger 2 är lik x delt på 2 gånger 2. 3x gånger 2, det blir 6x. 5 gånger 2 blir 10. X delt på 2 gånger 2 blir bara x. Så. Och då ser vi igen att det är flest x på vänstra sida. Så den x som står på höger sida är den må bort. Och då må vi ta minus x på bägge sidor. 6x minus x blir bara 5x. Då blir det 0. När vi har tagit bort allt så blir det 0 igen. Lägg märke till det. Då blir det 0 igen på höger sida. Men minus 10 ska inte få lov att stå på vänster sida, så vi måste ta plus 10 på bägge sidor för att få den bort. Och då får vi 5x här. Minus 10 plus 10 blir ju ingenting. Men 0 plus 10, det blir 10. Så delar vi till slut på talet föran x, som är 5. 5x delt på 5 blir x. 10 delt på 5 blir 2. Så det är då lösningen här. Pröva. Vi är så oss. x minus 5 och så x delt på 2. X var 2, så vi får 3 gånger 2 plus 5. X plus 5. Nej, det ska vara minus. Beklagar. 6 minus 5. Och det blir bara 1. Och så får vi 5 delt på 5. Nej, sorry, 2 delt på 2. Och det blir också 1. Så vi finner oss här att vi är sälj KS. Svaret är riktigt. Det var då lösningar på ligninger med bröka del 1. Men ligningen med bröka kan vara mycket värre än det vi har sett på till nu, så hoppas jag håll dig fast och gör dig klar till ligningen med bröker 2 som är nästa video.